Hejsan alla bloggläsare, idag har jag varit i skolan. Vi hade matteprov och så fick vi, och så på mentorstiden så fick vi papper om skolavslutningarna. Vi går samlas i klassrummet vid 10. Ja, just det, jag har nytt nummer men jag kan inte, ingen har det. När jag kom hem till skolan så fick jag flera mycket min bok. Och nästa månad så får jag 400 av honom. That's the fact.